så har vi premiär för vår serie som heter The Journey of a Legend. Nu ska ni få hänga på från att vi inte alls såg ut så här. Till att vi såg ut så här. Go to look. Mjukisbyxor. Nej. Mjukisbyxor, de här. Man får vara glad om han dyker upp i något annat än mjukisbyxor. Då tänker man så här, ah, har du gjort det fint för min skull? What's up, Jason? I'm so excited about this, man, to show it to people. Now. The whole city is just covered in the poster now. Jag älskar att ha svart på red carpet. Jag tycker ofta att det gör sig väldigt fint just för att så här, i starka blixtar så får man ju hela formen. Hårmässigt så pratade vi precis om det, att man ska vara lite liv i det. Och sen själva till kläderna är lite 70-tals vibe. Det ena är en jättefin look från Hermes som är helt svart läder med en svart läder slips och sådär. Då ska vi kanske göra någon typ av loose fläta, lutar åt nu. Jag gick till Tiger of Sweden för att få en outfit och så hade vi redan tanken om att det skulle finnas lite känsla av 70-tal. Sen så var det så att jag hade på mig en stickad tröja som min mamma hade gjort. Då hade de den här fast i brunt som han ville testa. Slipper jag slips och skjorta och grejer. Här är det skönare. Andra luckan är en helt underbar, också faktiskt läderluck, men läderkjol från Jade Cropper. Samma kvinna som gjorde Börjes. Så här har jag på mig i serien, så fick jag ta hem dem sen. Det här är liksom en sminkluck som jag kallar för Royal Tenenbaums-lucken. Nu ska vi ner på premiären. Mm. Nu kör vi. Nu kör vi.